Det här balsamavslaget är delet 15. Nej, 3. Så 15 för att öppna en liten skit, liksom. Jag såg den här saken. Som man cool kunde öppna sakta. Typ, att de får bo i en soptunna. Perfekt, som top notch. Ja, okay. Och så kunde man typ göra sin här. Oh, hur? Man kan inte... jag vet inte vad det är till för. Så nu stänger jag. Nu är det mycket... och sen är det svårt att öppna. Oh, perfekt. Jag fattar inte varför det är så svårt. Sen. Pusha kanske? Ja. Är det här har ju blivit svårt. Nu ska jag pröva det här. Nu måste ni ju se på något sätt. Kan jag... Nej. Ja, jag vet inte hur jag ska göra förresten. Så. Nu, damer och herrar. Den här var lite dålig, men jag vet nog. Nu ska jag försöka. Och vi gör så här då. Att vi tar och... Jag får väl... Ja. Vi tar och lägger dit den där. Såg jag. Nu ska jag visa er. Så. Nej, här. Så. Upp, ni ser. Sen lägger man till en annan där. Så. Sen ska man väl bara... Hoppas att ni såg det här. Det här var ju mycket smidigare kan jag säga. Jag ska bara lite snabbt köra om. Så när jag vill ta tillbaka mina, då kan jag bara lägga den där, perfekt. Den där, klicka där, perfekt. Och perfekt. Alltså. Det här är ju magiskt kan jag säga. Vänta. Om jag tar bort skalet. Jag vill att ni ska se utan att jag måste. Vad är det nu då? Här. Jag får väl hålla lite. Lite får jag hålla. Okej. Då tar vi den. Lägger här. Och nu är den här lite knasig nu. Men kör. Vårt för det här, ni får kolla på den där saken. Perfekt. Så. Okej, här kommer det coola nu. Så, nu står den där. Nu tar vi den här. Lägger till där. Bara så. Sen finns en knapp här nere. Vi klickar den. Till. Det här måste jag visa med min mamma. Men nu är det här videon slut. Jag är fett nöjd. Det här var coolt. Alltså. Mamma klickar på en knapp och bara klatsch. Alltså jag ska bara visa en. Tredje gången, men nu gör vi lite, inte så. Liksom, nu vi tar den där som vi börjar med nyss. Och det här, ja det här var bara 40 kronor, så stor ria var det. Boom.
Jag lovar för 40. Sen bara lägger man till den.